Ja, jag ska nu berätta om resultatet från den sammanställning av goda exempel på digital naturvägledning och interpretation som CMV har arbetat med under förra året. Den ingick i ett uppdrag från Naturvårdsverket där syftet med uppdraget var att kommuner och länsstyrelser skulle få rekommendationer i sitt arbete med att öka tillgänglighet genom information och naturvägledning till friluftsutövare och till naturturismaktörer. Fokus var på obemannad digital naturvägledning och information. Här ser ni förresten en U-turn round, även kallad vevlåda enligt oss. Nej, det var ett, vi hade inget bra svenskt ord på det, så vi bara slog till med vevlåda. Utgångspunkter i uppdraget var enskilda friluftsutövares och naturturismaktörers behov av och önskemål om information och information och naturvägledning före, under och efter ett besök i natur. Och i det ingick information om färdsätt till området, aktiviteter, boende, men också mat och allting som all service som man kan tänka sig runt omkring ett besök. Några av de goda exempel som vi har kommit fram till, de lyfts fram på egna presentationer här idag och imorgon. Så jag kommer tona ner uppmärksamheten på dem i min presentation. En viktig aspekt bland de goda exemplen är att skapa en god tillgänglighet till naturen. Och ur den aspekten så är Örebro kommuns arbete väl värt att lyfta fram. Vi har lyft fram dem i den rapporten vi har skrivit. Och kommunen har blivit utsedd till årets friluftskommun 3 gånger. Och har satsat på att göra kommunens natur och kultur tillgänglig för alla. Och ett sätt de har gjort det på det är att jobba med en app som heter Natur- och kulturguide. Och i den appen så ges personer med olika funktionsvariationer som syn, hörsel och kognitiv nedsättning möjlighet att få guidningar på flera platser i kommunen. Det finns bland annat teckenspråksfilmer, lättlästa texter och bildspråk. Framöver så kommer kommunen arbeta med att förbättra den responsiva designen på sin webb som ett sätt att ytterligare förbättra tillgängligheten kommunmedborgarna som har olika behov. Och i det senaste numret av Naturvägledaren som jag fått i mappen där står lite mer om kommunens arbete med dessa frågor. Vi har även 2 representanter från kommunen med oss på seminariet. Vi har Therese Aremyr och vi har Lotta Sörman. Ni kan bara resa upp så ser vi. Jag vet inte vad Lotta är. Ja. Finns möjlighet att prata med dem här lite senare om ni vill. Digitala plattformar har öppnat nya möjligheter för friluftsutövare att bidra till den samlade kunskapen om naturen genom så kallad medborgarforskning. På engelska kallas det för citizen science. Och jakten på arter med digital rapportering är ett sätt att locka fler besökare till naturen. Artportalen är en viktig ingång i Sverige till medborgarforskning om natur. Och artportalen finns ju här på SLU. Och det finns många appar som hjälper till att lära känna och artbestämma olika artfynd. Exempel på det är grodguiden, men det är också fågelguiden och fisknyckeln. Som förvaltare kan man uppmana besökare och andra att observera och registrera arter i naturområdet. Så gör man till exempel i Tyresta nationalpark där besökaren via hemsidan uppmuntras att rapportera arter man har observerat. Här är en skärmdump från Tyresta nationalparks hemsida om just det. Ett annat exempel är Svenska fenologinätverkets Naturens kalender där deltagare rapporterar in observationer av årstidsväxlingar i naturen. Ett internationellt exempel är iNaturalist där användare världen över kan ladda upp bilder på djur, växter och svampar som de hittar i naturen och sen så hjälps man åt att artbestämma och det är faktiskt flera olika nya arter som man har lyckats identifiera den vägen. Här är en skärmdump från deras sida.
Ett intressant exempel som vi också har en artikel om i nyhetsbrevet, där vi även nämner eller har en intervju om naturens kalender. Det är naturcheck, som betyder naturkoll. Det är danska då, naturcheck. Det är en app som uppmuntrar deltagare av hela Danmark att finna 30 olika specifika arter som man vill veta var de finns någonstans. Och hittills har 30 000 danskar rapporterat in. Och nu genererar projektet 150 000 registreringar om året. Och det är tillräckligt många för att kunna ge en statistiskt säkerställd bild av hur läget är med de här arterna i alla kommuner i landet. Och det sättet de jobbar för att få fler engagerade i det här, det är mycket det vi beskriver i artikeln i nyhetsbrevet. Och här på seminariet har vi också Kjell Bolmgren som jobbar med naturens kalender. Vi har Anna-Maria Vremt som jobbar med artportalen. Och vi har också Peder Kuhrman från Stiftelsen Tyresta skogen. Så det finns goda möjligheter att prata med de här personerna om detta arbetet. Man kan också stimulera till fler besök i naturområden, till exempel i ett län eller inom ett naturreservat, genom någon form av utmaning. Ett sätt kan vara att vända sig till de som besöker ett naturområde för att locka dem att besöka ett annat naturområde eller en annan plats inom samma naturområde. Utformningen kan vara enkel. Det kan vara i form av en krysslista. Man kanske ska skriva in kod som man hittar på platsen man ska till. Men man kan också använda GPS i mobilen för att checka in och visa att man har varit där. Och för att öka motivationen så kan man använda priser. Väl på plats så kan man lägga till naturvägledning, till exempel genom att ha en skylt med en QR-kod eller en vanlig skylt med information. Den här bilden är från STF:s app STF i fjällen, som istället för att köpa sig tygmärken som man syr på sin ryggsäck, så vill de lansera detta då, där man kan checka in och få sin virtuella märke. Man kan samla toppar och stugor både sommar och vinter. Nej, det är app så du checkar in på. Du checkar in via. Ja. Och genom utmaningar kan man också få besökare att testa olika saker, göra olika aktiviteter i ett naturområde. Och ett framgångsrikt exempel är Acadia Quest, som bedrivs i Acadia National Park i USA. Där ska man i lag testa olika aktiviteter i naturområdet. Och det har blivit väldigt populärt. Och man ser, om man jämför den här appen, de har en app då som är kopplad till det. Om man jämför aktiviteten på den gentemot liknande appar i USA, så är den här överlägset mest använd. De är väldigt nöjda med den satsningen. Vi kommer faktiskt ha en föreläsning med hon som jobbar med den. För just länsstyrelser i februari. Om det är någon utöver det som är intresserad, så kontakta mig så ska jag se om ni kan vara med på det. Alltså det är ett webbinarium. Med geocaching eller skattjakt med GPS kan man både locka till besök och också bedriva naturvägledning. Det finns flera exempel på leder och skyddad natur där geocaching ingår i naturvägledning. Ett sånt exempel är Linnéstigarna i Uppsala, som har funnits i några år nu, men som jag tycker fortfarande är värt att lyfta fram. Och där får vandrarna svara på frågor och fylla i svar på en skattkarta. Tips på svaren samt mer information, det får man bland annat genom att ringa till Linné via telefonnummer och höra han prata. Så får man då göra svar, och sen utifrån det får man siffror som blir koordinater där man hittar skatten som är en geocache. Närmaste station är ju här vid parken. Ja, det är de faktiskt, den här dammen, va? Ja. Om det är någon som vill veta mer om det så kan jag visa dit, eller Emil. Stigarna sköts av Uppsala kommun och Biotopia, antar jag, tillsammans. Biotopia är delvis drivet av kommunen. Och på seminariet här har vi Karin Lindström, vi har Emil Nilsson och Emily Runfelt, som alla jobbar på Biotopia och Upplandsstiftelsen på något sätt. Och också har haft med det här att göra. Ja, som du jobbar med. Och geocaching kan också användas för att få besöka att samla platser inom ett större område. Det kan till exempel handla om att besöka alla naturreservat i ett län
eller alla nationalparker i Sverige skulle man kunna göra. När du säger att geocaching betyder att de använder den appen specifikt som en del av de här sakerna? Ja, jag inte följer ner stigarna. Det är inte så. Men när jag pratar om det jag pratar om nu så är det så. Och geotour, det är ett begrepp. Anders, räck upp handerna. Jag vill bara påminna om att upprepa gärna deltagarnas frågor. Ja. Ja, vad bra, tack. Kjell undrade om man använder appen, geocaching-appen, för att kunna ta del av de här utmaningarna som jag nämnde innan. Men när det gäller Linnéstigarna så de ligger i... Man kan göra det också. Ja, de ligger i, jag har sett att de ligger där i appen. Du kan hitta dem den vägen, men det är tänkt att du ska använda en skattkarta, en papperskarta och sen en vanlig GPS egentligen, eller en telefon. Man måste inte göra det helt enkelt, använda appen, den specifika appen för geocaching. Med geotour, det är ett sätt att knyta ihop flera geocacher. Och det finns en sån geotour i Sverige, det finns bara en, och det är i Bergslagen. The Heart of Sweden Geotour. Och i delstaten Washington i USA, då tog man fram The Washington State Parks Centennial Geotour. Då hade man en geocache i varje nationalpark, eller varje park i den delstaten. Och så uppmuntrades man att samla på alla nationalparker och det blev oerhört populärt. Man hade det i flera år i samband med ett 100-årsjubileum av deras parker. Och det har genererat väldigt många nya besök. Och då fick man priser och man kunde liksom se sin ranking på en hemsida och sådär. Fördelen med att använda geocaching för att locka besökare, det är ju att det är en redan etablerad plattform som folk använder. Och något man ska tänka på om man använder geocaching, det är ju då att man behöver utforma dem på ett sätt så att man verkligen behöver ta till sig informationen och naturvägledningen i dem. Så att man inte bara går dit och checkar av och sen går därifrån, utan man vill ju att folk ska läsa texten eller göra på något sätt. Det kan man göra med olika utformningar av geocaching. Man kan lösa det. Man kan också ha lokala wifi-lösningar och det kan vara bra om man har digital naturvägledning i områden med bristfällig täckning eller om man har många utländska besökare. För de utländska besökarna kan det vara dyrt att använda att surfa på svenskt nät, så därför kan det här vara en bra lösning då. Och via en wifi-punkt kan man be dem ladda ner information eller en app, eller man kan ge dem olika sorts förutsättningar för att ta till sig den informationen och naturvägledningen som man har presenterat. Ett exempel på ett naturområde där man erbjuder gratis wifi via entrén är Göteborgs botaniska trädgård. Där uppmanas man att ladda ner en app. Och Anette Rattfeldt här, hon är med här och hon arbetar med liknande lösningar. Och du kommer också visa upp lite grejer här ute sen. Via Laterna Guide då, som är din grej. Och det är också bilden kommer också från Laterna Guide. Förstärkt verklighet, vi som var på studiebesöket innan idag, vi fick ta del av det. Augmented reality, som är det engelska ordet. Och det är en teknik som ger möjlighet att via en smartphone eller en läsplatta lägga till digitala element som ett lager på den verkliga bilden. Nu idag var det ju som att det vi såg var virtuellt, men man kan lägga det på som ett lager på det man ser genom kamerafönstret. Till exempel som Pokémon Go, som ni säkert har varit i kontakt med. Och med hjälp av de här teknikerna så kan man både virtuell och förstärkt verklighet, då kan man visa ut landskap eller byggnader såg ut för. Som till exempel som man har gjort i Augmented History i Gamla Uppsala. Där kan man gå runt byggnader och man kan gå in i byggnader och se hur det förmodligen ser ut förr i tiden. Och John Ljungqvist som var med och visade, han är också med här på seminariet, sitter längst upp där uppe. Kan du vinka John så vi får se. Där är John. Jobbar med appen Augmented History i Gamla Uppsala. Tekniken öppnar också möjlighet att visa hur landskapet har förändrats över tid och man kan göra scenarier för hur det skulle kunna se ut i framtiden. Och det är en bra förutsättning om man vill ha diskussioner om hur ett landskap förändras över tid. Man kan även lägga på ljud och rörelse med hjälp av förstärkt verklighet. Man skulle till exempel kunna uppmana besökare i ett naturområde att hålla upp sin mobiltelefon mot ett träd för att då se livet inne i trädet och kanske höra någon berätta om det. På liknande sätt har man jobbat med appen Skin and Bones. Väldigt intressant app.
från Smithsonian museum i Storbritannien. Appen känner via läsplattans kamera igen en monter och en audioguide sätts igång samtidigt som på den här bilden får se hur fisken ser ut innan och den till och med rör på sig. Och du kan liksom gå runt och se att den hänger liksom i luften på något sätt. Jag tycker det är faktiskt en väldigt intressant teknik. Nationell plattform för natur har man pratat om ganska länge i Sverige. Cirka 10 år har man diskuterat frågan. Behövs det en sån? Hur ska den utformas? Och bland annat som ett resultat från de diskussionerna så har Naturvårdsverket lanserat den nationella portalen för Sveriges nationalparker. Portalen innehåller besöksinriktad information om alla nationalparker, vad man kan göra där. Också om en hel del aktiviteter du kan göra kring dem. Lite om tillgänglighet och stiga. Och bilden till höger är en skärmdump från den sidan, introdelen på sidan. Naturvårdsverket har även tagit fram kartverktyget Skyddad natur, där man hittar detaljerad information om alla skyddade områden i Sverige och Natura 2000-områden. Och den riktar sig framförallt till de som arbetar med naturvård eller planering av mark och vatten, men den kan också användas av allmänheten. Och det är en bild från den. Det kartverktyget, Skyddad natur. För närvarande arbetar också länsstyrelsernas gemensamma IT-enhet med att ta fram en grundläggande informationskanal för Skyddad natur riktat till allmänheten. Arbetsnamnet för den är Din natur. Och den är tänkt att täcka de mest grundläggande visa behoven som länsstyrelserna har och vara användarvänlig. Men en del kommuner och länsstyrelser skulle vilja använda en ännu mer utvecklad plattform för sin information och naturvägledning om besöksvärd natur. Och några länsstyrelser och kommuner har tagit fram guider för sin natur med hjälp av plattformen Naturkartan som Kristoffer arbetar med. En del kommuner har använt en annan plattform som heter BaseTool för sin natur- och turistinformation. Och både Naturkartan och BaseTool har planer för att lansera nationella lösningar för natur och friluftsliv. Och i senaste numret av Naturvägledaren, då har vi också en artikel om där det står om Naturkartan. Om vi blickar österut så finns det ett gott exempel att lära sig från, och det är när det gäller nationell plattform för natur, och det är från Finland. Utinaturen.fi och Utflyktskartan är intressanta plattformar. Huvudman från dem är Forsstyrelsen, alltså Metsähallitus. Och vi har... är det bara Carina eller var det fler från Forsstyrelsen? Är du också? Ja. Vi har 2 stycken från Forsstyrelsen här som är med på seminariet. Kan ni bara ställa upp? Det kan vara intressant. Ni som är från Forsstyrelsen. 3 stycken till mig. Ja, precis. Tack. Och något som är intressant med den, det är att den finns på flera språk. Finska, svenska och engelska. Men tillsammans täcker de in all tänkbar besöksvärd natur i Finland som Forsstyrelsen har hand om. Och det är en väldigt bred palett av områden. Det är alla skyddade områden, men det är också jakt- och fiskeställen, fritidsområden, vildmarksområden i Lappland, historiska objekt, rutter, leder. Och sen kan man också sortera. Sin ingång utifrån en lista som man kan kryssa i, och då liksom syns mindre eller mer beroende på vad man väljer för någonting, vad man är intresserad av. Det gör man när man går in på kartan direkt. Vilket gör att den blir lättanvänd. Och sen har de också en koppling till företag som de rekommenderar att man anlitar kring olika aktiviteter i områdena, som har sållats fram utifrån något som kallas för principer för hållbar naturturism. Vi på CNV känner ju att det finns ju jättemånga spännande och intressanta delar inom området digital naturvägledning och interpretation. Det är lätt att tänka som kommun, länsstyrelse och förening och företag att wow, det här ska vi satsa på, det här verkar ju jättekul. Sånt vill vi också ha. Men i den här ivern så vill vi bidra med några allmänna råd. Och ett råd är att tänka planering. Vi jobbar ganska mycket med de här, försöka få in planeringstänket kring naturvägledning. Helt enkelt att man
man tänker till innan. Det är ganska stora investeringar mycket av det här. Man behöver alltså börja planera för mindre saker och större satsningar som nationella portaler till exempel. Men den viktigaste principen för planering är att inventera resurser. Hur mycket pengar har vi nu? Hur mycket har vi på lång sikt? Och vilka behov har vi? Vad vill vi ha? Vad vill vår målgrupp ha? Och så vidare. Och sen tänka till ordentligt innan man väljer vilket media man ska göra. Det kanske inte är den digitala lösningen som är rätt lösning eller den dyraste digitala lösningen. Man får se helt enkelt vad ens planeringsprocess visar. Så valet av medium ska utgå från och bidra till det man vill berätta och underlätta kommunikation. Och vi har 5 steg här som vi rekommenderar om man ska sammanfatta det lite kort. Det är att definiera platsen och området. Vilket område ska vi jobba med? Inventera platsen, dess värden och sammanhang. Analysera och planera utifrån syfte. Utforma produkter för information och naturvägledning. Alltså välja, där kan man välja då, som det fjärde steget. Vilken form man ska ha på det. Och sen planera för genomförande och utvärdering. Och vi har också en artikel i Naturvägledaren som berättar lite mer om detta. Det är den som ni har fått utskriven. Ja. Jag tror vi stoppar där och...